Hallå allihopa och välkomna tillbaka till en ny video. Och den här videon tänkte jag visa hur man gör en annotering på sin video. Ni kanske har sett på mina videos här att jag har ett outro. Och jag tänkte visa hur man gör en annotering i, om man till exempel har en länk i sin video. Så nu har jag redan gjort en annotering i alla mina videos. Men som jag ska ha en annotering så det här kanske inte är världens bästa tillfälle att göra en. Men för den här har jag redan gjort en annotering i visningar redan, alltså på en timme. Det trodde inte jag. Men så vi ska gå in på videohanteraren här. Och sen ska vi kolla på en som inte har. Den här har ingen annotering. Jag kommer ta bort de här annoteringarna efter, men det här är bara för. Nej, den här videon är för kort. Jag visar på en lite längre video, typ den här. Kan jag visa på. Jag har 4 kommentarer på den här. Okej. Så det man ska göra är att man ska gå in här på annotering här. Och sen så trycker man på plus här. Plus, lägg till annotering i fokus. Så ser ni att den här saken kommer upp här. Och här nere kan man ställa in vilket tid man ska ha. Vi kan ha det vid slutet här, så vi skriver 14, fast inte den här videon är så lång. Så blir den alltid så lång som den egentligen är. Och så kan man ställa in den här, för nu är den hela videon här. Och sen om man vill ha en länk i sin video. Jag vet. Vilken tid ska vi ta här då? Vi tar 16:49:07. Ja. Och sen så trycker man på länk här. Så det ser ni en länk till det videoklippet. Så skriver man exakt samma tid som man skriver här för att starta. Skriver man 16:49:07. Och efter man har gjort det. Så går man in på en ny flik, eller om man redan har den så man kan liksom ha redan den saker man ska klistra in där. Och så kan man ha olika saker, man kan ha en kanal. Så vi går in på min andra kanal här. Här är min andra kanal. Kopiera tycker vi på den då. Och sen klistra in. Så står det, så ändras det här automatiskt. Man kan göra från spellista, kanal, profil, prenumerera. Man kan göra från prenumerera kapp också så. Ja, så insamlingsprojekt och sånt. Så vi trycker på videoklipp här, för nu ska vi ha en videoklipp. Vi kan ta min nya terraria, för jag önskar ta bort det här. Versus del. Nu har jag spoilat lite hur den där serien går. Men, ja. Skit i det. Så då har vi kopierat den, så då klistrar vi in den här. Så ser vi att den här är här. Och sen så går vi till slutet av den här videon. Så kan vi trycka på skärmen här. När vi trycker på skärmen. Det händer ingenting nu, men så. Och sen trycker man på spara. Publicera. Och skriver in YouTube här igen. Och sen så går vi in på Metroid Zero Mission final, som jag gjorde det här på. Jag vill få koll på min passion. Jag vill skanna mina räkningar. Jag älskar att skanna. Jag skulle kunna köpa aktier. Så går vi till slutet. Och måste vi vänta 20 sekunder. Så kan man gå in på Original Metroid och sådär det. Om man vill. Och Metroid Fusion Link. Fin bild. Så här. Så tack för att ni har kollat. Så syns vi nästa snart här. Vänta. Det här var min första fil. Min andra finns inte kvar. Och, ja. Det här är bara så här uppe kan vi trycka på skärmen. Så om vi trycker på skärmen. Så kommer vi till den videon. Så det är så man gör en annotering. Alltså en länk i videon. Så om ni tycker att den här videon hjälpte er, så tumma upp videon. Och lämna gärna en kommentar om vad jag ska göra för nästa visningsvideo om YouTube. Så som jag vet då, det är ju inte alla saker jag vet. Och så jag kanske kan göra en visningssak om det här programmet Camtasia. Om ni vill det så kan jag visa hur man kan använda Camtasia. Så man kan göra lite snyggare i sina videos kanske. Typ med sån här. Ja, och så jag kan visa hur man gör ett intro också. Fast jag gör inte riktigt världens bästa intron. Men
Vi säger så, och så tackar vi för mig, och så ses vi i nästa video. Så hej då och bye.